Betaltjänsten Klarna överväger att välja Goldman Sachs som partner för sin planerade börsnotering i USA, det här enligt Bloomberg News. Även om inget slutgiltigt beslut har fattats så pågår det samtal med investerare om försäljning av befintliga aktier. Inför noteringen. Och värderingen på bolagets aktier har varierat kraftigt under de senaste åren. så även nu. Vår eminente fantastiska medarbetare Jonas Malmborg också författare till boken Klarna – den stora kreditfesten. Du är här för att berätta mer om det här som kom igår. Ja, eh, ja. Alltså, Betyder det här nu att Klarna är nära en notering? Kanske. Kanske så. Eh, ja, Lite kryptiskt svar. för att det är Ingenting är definitivt, och det är inte första gången som... Eh... Klarna omgärdas med rykten om att man är på väg till börsen. Det är inte första gången som man liksom förbereder det med rådgivare. Eh, olika konsulter. Men att det ändå läcker ut ett så specifikt... Ja, det har det gjort förut. Det är lite vargen kommer, vargen kommer. Jag eh, har ju tidigare spekulerat att jag inte riktigt tror på en börsnotering. Ja, det har du. Jag mer tror mer på att Klarna kommer att bli uppköpt av antingen en finansiell spelare eller en stor techjätte. Men det kan också vara sannolikt att man blir uppköpt av några av sina befintliga aktieägare. Stora detaljhandelskoncerner som skulle kunna köpa Klarna. Att... Har vi lite namn på de stora koncernerna? Vilka pratar vi om? Här? Asos, till exempel. Man har också en stor dansk ägare som heter Bestseller Group. H&M är också delägare i Klarna. Det skulle, också, det skulle kunna vara en sannolik liksom, lösning att de, några stora e-handlare köper upp hela Klarna. Är... Eller så sätts de på börsen. Jag ska verkligen inte spela ner Var... det scenariot. Du har det, ju det, en kristallkula här heller. Så... Men du, vad är det som avgör vad det blir? Uf, om jag det visste! Det jag vet, det har hört från mina källor inne i bolaget just nu det är att man arbetar intensivt med någon form av för, förberedelse för en stor affär. Man trimmar verksamheter. Man jobbar stenhårt på att liksom nå lönsamhet i de delarna av bolaget som inte går så bra. Mm. Eh, och eh, vd Sebastian Simiatkowski Han är känd för micromanagement och eh, han excellerar just nu i detta just för att liksom, nu, nu ska bolaget sminkas och trimmas inför en stor affär, kanske en börsnotering. Okay. Det leder oss ju osökt in på värderingen. Ja, det är intressant. När Klarna såg som som högst alltså tidigare, man har ju bara fått värden på bolaget tidigare i samband med nya emissioner, att man har tryckt nya aktier och när det stod som högst i 2021, då värderades bolaget till 46 miljarder dollar, alltså nästan 500 miljarder kronor. Idag har jag dels sett en värdering på 10 miljarder dollar. Men sen har vi också sett att det har talats om 20 miljarder dollar. Någonstans där i häraden tror jag att det ligger. Och det är lågt. Närmare 20 kanske. Ja, det är ju betydligt lägre än 46 miljarder dollar. Men å andra sidan, och det, när Klarna stod som högst då värderas man ju högre än de största svenska affärsbankerna som, som jämförelse. Nordea som, som värderas till 416 miljarder kronor. Eh, så att eh, å andra sidan, är, om man nu har en värdering på 20 miljarder dollar, då är det eh, betydligt lägre. Men det är någonstans, som jämförelse med då Handelsbanken, eh, 260 miljarder kronor. Så att det, om man, om man jämför med andra betaltjänstjättar, mm. eh, deras konkurrenter, hur, hur ligger de där i värdering? Ja, men, till exempel eh, Affirm, som är en Klarna-konkurrent i USA eh, dras ju med, med stora förluster fortfarande har negativa liksom, tal. Där ligger värderingen på 70 eh, miljarder kronor, alltså 7 miljarder dollar. Betydligt lägre. Eh, nu är Klarna ett... Nu är kan vi säga, ett lönsamt bolag igen. Man, man drog sig med förlust det här för några år sedan och blödde pengar. Men man har faktiskt fått ordning på affären så att man visar en, en lönsamhet och en stigande sådan. Men jag tror att den här techvärderingen som bolaget fick 2021 på 46 miljarder dollar, de dagarna är förbi och de är definitivt förbi efter den här sommarens Tech-frossa, om vi nu kan kalla det, där liksom flera av The Magnificent Seven... Eh, sänktes, deras börskurser gick ner ordentligt. Så att Värderingarna på de bolagen gick ner. Jag tror att eh, Hade man noterat Klarna eh, i början av sommaren... Då hade det sett annorlunda, då hade det sett annorlunda ut. Men, eh, Å andra sidan kan vi se, nu blir det mycket tal som jag och dit. Men Spotify som sattes på för, vad var för 4-5 ja. år sedan, de har ju nu en värdering på över 600 miljarder kronor. Så att om Klarna noteras för 10-20... Kan vi se den förskjutningen uppåt för, även för Klarna? Eh, svårt att säga. Alltså. Svårt att säga. Det, ha, hade jag kunnat eh, skåda in i den framtiden så hade jag varit miljardär idag. Men eh, alltså, naturligtvis. Jag, jag tycker att bägge de här två siffrorna som det spekuleras i, 10 eller 20 miljarder dollar, det är ganska moderat värderingen, eh, mm. värdering av Klara. Ja. Bara kort Hur är stämningen på Klarna just nu? Vi ska gå vidare med andra nyheter. men bara kort om stämningen på Klarna just nu. Ja, som jag har förstått, Det jag har hört är att det, det just nu är väldigt bråda dagar. Som jag sa, det jobbas intensivt bolaget. Många mellanchefer är nervösa, och det springer i korridorer just för att liksom trimma. Sminka grisen. Där skulle det vara en fluga på väggen. Vi fortsätter med andra spännande bolag. Raysearch rapporterar upp procent ja. eh, Väldigt stark rapport från Raysearch som då tillverkar mjukvaror till strålknivar som man eh, m, bränner och skjuter sönder cancertumörer mm. för. Eh, alltså, senast jag kollade så var aktien upp nästan 16 mm. så det, det är en, ordentligt, eh, en riktigt bra leverans från Raysearch vägen eh, Johan Lööf. Du, eh, Tiden springer iväg när man har roligt. Mm. Eh, bara Kort mycket kort om Storskogen, laddbolaget Garo och för Fastator. Ja, Storskogen rapporterade ju igår. Eh, det fick ju glädjefnatt för, eh, för de hårt prövade aktieägarna. i Storskogen. Resan norrut för aktien fortsätter även idag. Eh, det är ganska låga nivåer fortfarande. Men Man börjar närma sig eh, 10 kronor där. Frågan är, är liksom the botten nådd i storskogen nu. Är det, är det så att investerarkollektivet totalt omvärderar bolaget? Ser det för vad det nu är? Om man har mm. fått ordning på sina skulder. Eh, Garo eh, laddbolag från Gnosjö i Småland. Eh, välskött sådant, men stora problem i elbilsförsäljningen mm. i hela Europa. Det, det, det drabbar såklart Garo mm. och eh, sista var det Fastator du pratade om. Ja, just det. Fastator, Inte det är så kul. Inte kul. Investmentbolag riktat på fastighets... Stora problem fortfarande. Aktien backar ordentligt på börsen. Stort tack för det, Jonas Malmborg.